Och när hon dricker champagne och det blir den enda trösten efter hennes älskade Albert. Det är klart att då gör alla det grejen. I Indien, i Kina, överlag så är det så att om drottningen dricker champagne gör det också. Och därmed så kan man säga att alla beståndsliga, en excellent produkt som har en god karaktär, som är Frankrikes födelsevin och som nu dricks